Jag har sammanträffat med Alf Hågdal som jag har bett valt ut skivor och berätta lite om sina kompositioner. Nu ser jag att du sitter i din hand med en till ny skiva som heter Hälsingepolskor. Vad kommer det sig då, Alf, att du har gjort en CD och intresserat dig för just Hälsingepolskor? Ja, jag har väl i stort sett alltid gillat folkmusik, framförallt svensk då. Och det är väl det jag har spelat mest när det gäller just folkmusik. Att det blev en sådan som släpptes samtidigt med den här fullängdsskivan Made in Sweden. Vi har lyssnat lite smakprov från. Det var helt enkelt så att jag hade överskottstid i studion så att säga när jag väl var igång. Så de här är gjorda parallellt och sedan när de fästes på pressade utgivna skivor så ville jag ju dela upp det inom logiska sammanhang då så att säga. Och då fick det bli att jag gav ut en förlängd singel, kan man väl säga, en extended singel med 5 gamla polskor på, varav 3 är tradd-låtar och 2 är skrivna av olika Jon-Erikar, Jon-Erik Hall och Jon-Erik Öst. Vi ska väl höra då, hade jag tänkt här i alla fall, välja en tradd-låt, Slipstenspolskan. Och ja, så mycket mer om den är väl inte kanske egentligen att säga, annat än att jag spelar den trestämmigt strängt taget, kan man säga då. Det är 2 diskanter och en bas. Alltså ja, så, ungefär som om det hade varit 2 fioler och en cello, kan vi väl säga kanske. Men då tar vi och lyssnar på den. Slipstenspolskan var det vi hörde. Ja, Alf, nu har du bevisat här att Hälsingepolskor går utmärkt att spela på dragspel, även om vi är vana vid att höra dem kanske mest på fiol. Ja, jag tackar väl för det. Samtidigt vill jag kanske nämna att det har ju spelats inte bara Hälsingepolskor utan alla landskapspolskor så att säga tidigare på dragspel, inklusive mig själv, men även långt tillbaka i tiden. Dock tänker jag numera när jag spelar dem att jag attackerar vänsterhanden, alltså basen, på ett nytt sätt som jag aldrig har hört någon göra i alla fall tidigare. Då går vi vidare med nästa låt. Ja, vi hoppar raskt över då till, nu ska vi ta ett solo här då, och det blir en pågående serie kan vi säga med en typ av lite koncertant, snabba eller hastiga valser som jag har gjort, och den serien heter kort och gott Hågdals springvals.
Den vi ska höra nu, det är den allra första Hågedals springvals, så den heter bara så. Men för några veckor sedan så stimmanmälde jag väl Hågedals springvals nummer 4. Så att det är en pågående serie. Och den kommer ifrån en skiva som heter Hågedals Rheinländer. Som kom ut år 2008 eller 2009 var det, tror jag. Hur många CD-skivor har du gett ut? Egenproducerade på egna bolag är väl, eller eget bolag är väl 7-8 tror jag. Sen har jag varit skriven på norskt bolag, Norils Musik, och gjort en 4 totalt tror jag. Mm. Men vi tar och lyssnar på Hågedals springvals nu. Ja, Alf, vi har ju hört både gammaldans och folklig musik nu. Men jag vet, så länge jag har känt dig, att du har gjort andra kompositioner också. Och om jag får ha en liten önskan, så kanske du är snäll och spelar upp en marsch. Då får du själv välja vilken du vill ha. Jaha, ja, vi får bläddra lite här i bland skivorna, ska vi se. Vad sägs om London Souvenir March från plattan Lekande steg? Ja, det tycker jag låter alldeles utmärkt. Thank you.
Ja, Alf Hågedal som sitter jämte mig här nu. Jag som är helt novis på det här och komponera och spela dragspel också för den delen. Jag är lite intresserad av hur gör man när man komponerar. Sitter du med ditt dragspel på magen och provar och trycker på knappar, eller sitter du med ett notpapper och skriver, eller vid ett piano, eller hur går det till egentligen? Ja, det här är väl ett mysterium för många lekmän så att säga, och ja, för min del, jag använder alla möjliga metoder. Just den här London Souvenir March komponerades till och från London faktiskt, så att den är mestadels skriven i en flygkabin alltså, och även på en buss till och från Nyköping, därifrån jag flög. Ja, som sagt, i huvudet då, och sen därefter har den skrivits ner. Men ja, skriver jag, om jag komponerar för orkester, vilket jag gjorde mest förr naturligtvis, ja, då sitter jag vid skrivbordet med ett stort partitur framför mig och fyller i det man har i huvudet helt enkelt. Sen andra typer av låtar, om man har gjort någon kanske klatsch i polka någon gång, så har den ju tillkommit spontant med spelet helt enkelt, när man är i gott humör och kanske har suttit och övat en halvtimme eller så, och plötsligt så gör man en låt bara helt enkelt i mer eller mindre realtid, som sen i efterhand då kanske har justerats så att jag är helt nöjd med den då då. Men så går det till, att det funkar ungefär som att när man som musiker, om man läser ett notpapper och har ett inre gehör, så blir det ungefär som att läsa en dagstidning. Man hör ju orden i sitt huvud, man behöver ingen skådespelare som läser upp dem, utan, och på samma sätt blir det här att man läser en dragspelsstämma och en fiol och en obå kanske, då hör man detta i sitt inre så att säga. Då förstår jag precis. Då ska jag försöka att göra en komposition nu. Nu har jag fått en bra lektion. Turtle Reg som kommer nu. Hur gick det till när du gjorde den? Ja, det är knappt att jag minns det. Jag har för mig att tredje partiet, trion som vi ofta kallar den, skrevs direkt på skrivbordet. De övriga två jag inte helt hundra på. Kan ha kommit fram när man satt och improviserade över någonting i moll. Det var i alla fall ganska länge sedan, det hände, kring 2001, 2 år någonting, vad jag minns. Och den spelas in på en skiva och kom ut 2003.
jag hörde på den här melodin att det var lite prat och lite ljud före innan låten började. Vad var det för någonting? Ja, det är väl såna här ungdomssynder. Det var jag och min dåvarande gitarrist i trion, Jonas Huchtala, som väl spexade lite. Och när man då masterar skivan och så att säga friserar start och slut, så fick det där komma med, ansåg masteraren. Ja, så är det med det. Mm. Ja, programtiden går ju som vanligt fort här, men jag måste fråga dig lite grann vad det var som gjorde att du kom igång med ditt dragspelande. Var det pappa Jan som inspirerade dig? Ja, i grund och botten var det väl det på något sätt. Jag bodde inte med honom när jag var i den åldern att jag började spela, så, men man besökte ju honom på sommarlov och liknande. Så att när jag började spela där typ i 13-14 års åldern, så var jag helt enkelt hos honom och plockade upp ett dragspel och lärde mig två låtar faktiskt den första dagen, och sen lärde jag mig hur man basade till dem nästa dag. Ja, så gick det till. Men och min farfar spelade också, men honom fick jag tyvärr aldrig träffa. Han gick bort när jag var 1,5 år, så jag har ju inget minne av det överhuvudtaget då. Nej, men du kanske kan berätta lite grann om då avslutningsmelodin som heter Kråkmålapolka. Ja, det är ju då en traddlåt som jag ytterst kan säga har efter farfar då, för han spelade den på det här sättet tillsammans med sina olika spelkompisar på 30-, 40- och 50-talet. Det var fiolspelmän och även andra dagspelare. Just den här tror han spelade ihop med en fiolspelare som heter Anton Lund ifrån Mariestadstrakten. Och han lärde den väl till pappa då, misstänker jag, för det är han som sedan har spelat den och jag har hört den. Den påminner väldigt mycket, eller ja, det är ju egentligen samma komposition kan man säga, som en melodi efter Oskar Sundqvist som heter Dalatrallen. Den har jag faktiskt också spelat in en gång i tiden. Men det här är då en lite mer folklig version kan man säga. Och den är med på den här senaste skivan som jag har pratat mycket om idag, Made in Sweden. Vi ska strax lyssna på Kråkmålapolka. Men nu är det ju så, Alf, att du har dina duktiga kompmusiker med här också. Det är nog så viktigt att vi inte glömmer bort dem. Vi har inte nämnt deras namn förut, men då gör jag det nu. I melodin på Kalles bana och Kråkmålapolka, där hör vi på gitarr Stefan Bellnäs och bas Hasse Westling. Bianca Masurka, Turtle Reg, London Souvenir March. Där är det Jonas Huchtala på gitarr och Josef Kallerdal bas. Ny bröllopsvals. Där spelar Seppo Ylikoski gitarr och Hasse Westling bas. Och grovlåten. Där hör vi Reidar Dahle på gitarr och på bas Hasse Westling. Ja, då tror jag att jag fick med alla kompmusiker. Och med det ska du ha tack, Alf Hågedal, för din medverkan i programmet. Tack så mycket. Ska du ha. Tack. Och här kommer alltså Kråkmålapolka av och med Alf Hågedal.